allihopa och välkomna till det 11:e avsnittet av Annas Artificias podcast som handlar om handarbete. Idag är det den 24 april och äntligen är det dags att podda igen. Ni kan hitta mig på sociala medier. Jag listar dem här. Det är ju Facebook, Instagram och Ravelry där jag heter Annas Artificia. Sen har jag även en blogg, annasartificia.wordpress.com. Så där kan ni hitta lite mer bilder och vad som händer och så vidare. Så, alla ni som har tittat på den här podden tidigare, hjärtligt välkomna tillbaka. Och ni som inte har sett tidigare avsnitt, kul att ha er här, kul att ni hittar hit. Så, vad har hänt sen sist? Jag och min sambo har varit lediga under påsk och renoverat på vårt hus. Vi har hamrat, spikat, det är samma sak. Rivit och vi har byggt upp väggar. Kottlat. Jag tror att jag drömmer om kottling snart. Skruvat och skruvat. Så det har varit jättemycket fokus på vårt framtida hus och inte så mycket på allt annat. Men nu är vi tillbaka. Vi är tillbaka på jobbet. Vi har kommit hem till vårt hus vi bor i just nu och försöker väl få tillbaka vardagen på något sätt. Det är lite halvjobbigt att bo lite provisoriskt i ett hus där det är kallt. Vi har bara typ värme där vi vistas i sovrummet, eller vistas i sovrummet och i matsalen. Vi vistas ju mycket nere på nedervåningen också där vi jobbar, men där har vi inte så himla varmt. Så det är skönt att ha någonstans man kan laga mat. Det är inte kallt, det är inte bössigt överallt, det är inte... ni vet vilken kaos det kan vara i renovering. Men vi är jätteglada över att vi inte behöver bo i det. Utan vi åker dit på helger och nu som när vi tog ledigt och så. Ja, nog om det. Nu hoppar vi in i själva handlingen här. Jag brukar alltid börja prata med om vilket te jag dricker. Och idag dricker jag ett som heter 3 Mint, som är ett pucka-te. Tada! Och det är ju 3 olika teer i det, 3 olika mint i det här teet. Pepparmint, spearmint och field mint. Jag vet inte vad field mint är riktigt. Alltså det svenska. Fältmynta, finns det? Jag tycker för övrigt att mynta är jättegott. Och jag brukar odla egen mynta här nere. Och då är det både pepparmynta och det måste vara en spearmint. De 2. Och så brukar jag ta in de löverna och torka dem. Och så har jag det som te. Och det är så gott. Och det tar slut lite för fort för att det är typ det jag dricker hela hösten. Det är så himla gott. Och det är så enkelt. Bara ta in och torka. Jag brukar lägga ut det på en bricka och ha det på köksbänken. Och så när det torkar, lägg det i en burk. Man kan stoppa lite papper i burken också om man är rädd för att de inte har torkat riktigt. Men det går jättefort när de torkar. Så det är jättegott. Så nu ska vi se om det här är gott. Om puckas. Mint är gott. Ja, det var det. Smakar nästan som de där lövarna jag brukar torka. Alltså, det var ingen stor skillnad. Så, nästa punkt på dagens agenda. Jag brukar ju börja med att prata med färdiga objekt. Och som jag nämnde i det 9:e avsnittet så skulle jag delta i en nittelång över påsk. Woho! Jag förstår inte hur jag hann. Jag menar, vi renoverade ju från morgon till kväll och ändå hann jag göra ett par sockar. Helt överlycklig. 5 dagar, 5 mönsterdelar. Som garnityr. Jag doppar nästan projektpåsen i teet. Som garnityr har designat. Linda heter hon. Och det var ju en sån här afterthought sock. April afterthought. Det är svårt att säga. Och som sagt, en del kom ut i 5 dagar.
Och jag stickade mina ifrån tårna och upp. Oj hjälp, nu ska jag inte visa för mycket. Sorry. Ja, hur som helst så finns mönstret att få tag på hennes webbsida. Men så här blev mina. Om ni har sett hennes sockar så skiljer de sig ganska mycket i färgval här. Här är min tå som då är grön och grå. Och den här delen av mönstret är vårblommor. Och jag tyckte det var jättefint att sticka. Och ni ser på framsidan av sockan så är det som ett litet hålmönster, ett spetsmönster. Sen kommer man vidare till den här delen. Om jag minns rätt så, ja, kvistar och grenverk heter den biten. Och den tycker jag är superfin. Och jag gjorde en orange häl. Men det är 50 delen eftersom man gör hälen sist. Sen här är blad. Också jätterolig att sticka. Nu vänder jag på den här. Och här är vårregn. Den här delen vart jag jättekär i. Den vågar sig så fint. Och så sen så en liten resår. Och hälen kommer sist då. Det är en sån här afterthought. Så man stickar ju den sist. Man tar upp den här tråden man har lagt maskerna på. Och så gör man en häl. Så jag fick ju ihop 2 par sockar under, eller 2 par heter inte, 1 par sockar under påsk. Och de är ju lite crazy colors. Men de får mig att må bra, de får mig att bli glad. Jag tycker de är så himla färgglada och fina. Man måste våga lite grann med färger ibland. Jag är ju annars ganska mycket grön som ni flesta vet. Och jag kör ganska neutrala färger. Men det är som att på stickningen vågar jag ibland ta ut lite grann. Ni ser jag är svart på mig, men ta ut lite grann i färger. Bara för att det ser så himla fint ut. När man ser det nystanet med de där färgerna. Det går bara inte att motstå. Det är så himla fint. Ja. Och det här är Järbos garn Melaraggi. Ett superbra sockgarn. Som, ja, det finns att köpa hos Garnityr. Bland annat. Så det är vad jag har som är färdigt. Nu tänker jag om jag har något annat. Nej, sen är det bara pågående projekt. Och eftersom det vart fokus på den här så har de andra inte blivit stickad på jättemycket. Men jag har faktiskt gjort saker på dem också. Mina andra projekt. Till exempel så har jag min Irish Plate tröja som är mönster ifrån Drops. Det börjar bli lite sladdiga mönsterdelar nu för att jag veker om och veker upp dem så många gånger. Jag behöver nog inte visa hur den ser ut för det har ni sett några gånger. Så jag visar bara min tröja. Och den här stickar jag i alpackagarn ifrån Adlibris. Jättemjukt, härligt garn. Här stickar jag just nu på ärmarna. Och det är på såna här utbytbara stickor. Knit Pro. Och sedan sist har jag stickat från armhålan och hit. På båda. Jag frågade ju i förra avsnittet, i avsnitt 9, om jag skulle sticka båda samtidigt eller om jag skulle sticka dem en och en. Och då var det en som skrev till mig och tyckte att jag absolut skulle sticka båda. Och då fick jag världens pepp. Yes, jag stickar båda samtidigt. And I do it. Så där ser det ut då. Och då har jag en 120 cm lång rundsticka. Och som ni ser så är det mönster på ovansidan. Jag ska göra 7 såna här innan jag börjar nå slutet.
Och jag var lite rädd för att den här skulle bli för stor. Jag tror att den kanske är liksom lite så här i laget för stor. Men ni ser, jag kommer nästan till armbågen här nu. Och supermycket garn. Och det är roligt mönster. Lite svårt att förstå ibland för att jag vet inte. Ja, jag förstår bara inte ibland vad de menar att jag ska göra. Men annars så är det jätteroligt att sticka. Och jag är så pepp. Det är nog därför jag har stickat en hel del på den ändå. Även fast jag har haft mina sockar att göra. Så har jag nu ändå stickat ganska mycket med på grund av att jag är sugen på att bli klar med den. Jag tappade ordet, det var därför jag fick pausa. Så det är hur långt jag kommer på den. Och jag har nog köpt för mycket garn till den. Jag tror inte det kommer att gå åt alla nystan jag köpte. Men det är ingenting negativt med det, för då kan jag göra någonting annat fint. Sen har jag den här filten jag håller på att göra till min bror. Som jag faktiskt också har stickat lite grann på. Senast jag visade den så hade jag gjort 2 hela rutor. Nu har jag gjort 3 och nästan en hel. Jag tänkte jag skulle spara lite grann och visa. För nu har jag precis gått från rundstickorna till de här strumpstickorna. Så där ser det ut när jag kommer in mot mitten. Och det här är ju ett gratismönster som... Jädrar anamma, jag får hira det sen. Ett gratismönster som finns på Purl Soho, deras sida. Och på de svarta så tar man ihop och de grå lyfter man maskerna. Så då får man det så här. Och det här är då den 4:e rutan. Jag har väckt ihop dem till en liten bunt här. Det som händer nu var ju att stickan får ut. Och jag har lite problem med det när jag byter från rundstickor till de här sockstickorna. Att det vill som glida och man måste se till så att de inte åker ur. Och det... Ja... Det blir lite plottrigt och bökigt att hålla på med, men det går ju bra. Det är inte jättelänge man stickar med de här, utan man kör ju på med rundstickorna så långt det bara går. Och då är det bara några få varv kvar sen. Så det går bra. Det går bra. Erik, den är inte riktigt klar än, men snart, hoppas jag. Det behövs ganska många om man har en stor säng. Nu har jag bytt från en 120 till en stor typ 180 eller vad det är. Så det behövs några rutor för att täcka över sängen. Sen hade jag de här bilsockorna som jag faktiskt inte har gjort så många varv på, utan de har legat, och det är för att jag har haft de andra sockarna och jag använder 4:orna till koftan. Men det var ju de här. Jag kan prata mer om dem nästa gång, förhoppningsvis, om jag har stickat mer på dem då. Det här var ju ett litet test av mitt eget mönster kanske. Jag bara tittar så det spelar in fortfarande. Ibland så slutar den spela in utan att säga till mig. Över till nästa projekt som jag jobbar på som ni inte har sett. Men jag kan säga att om ni följer mig på Instagram och ser bilden jag la ut när jag skrev att jag gillar att sticka i bilen, då får ni se en liten sneak peek av det sjalmönster som jag håller på att skriva upp och tänkte dela med er sen när det är färdigt. Så därför tänker jag inte visa den riktigt. Men jag stickar det i Järbos garn Manos del... Jag säger man Manos eller Manos? Manos kanske. Manos del Uruguay. Och det här är Serena. Och det är de här 2 färgerna som jag stickar i. Jag är helt och hållet förälskad i den här. Och jag gillar ju den här gula också. Gulgröna. Och genast så ser jag ju massa andra projekt jag skulle vilja göra med dem. Men nu blir det en sjal. Och jag kan säga att det är en asymmetrisk sjal som stickas på rundstickor. Och det här
Knit Pro. Nej, nu ska jag kanske inte ljuga för er. Jag nämnde de här i avsnitt 9, men för bövelen. Jag ska kika så jag säger rätt. Jag hade rätt. Det var Knit Pro. Syns det? Varför får... Nu. Zing. Så det är de stickorna jag använder till sjalen. Och jag använder då mer av den här lila färgen än den gulaktiga. Och jag vet inte om jag ska visa lite grann. Men som sagt, det är en asymmetrisk sjal så ni kan få se början på den. Det är bara vanlig slätstickning. Så där är en liten sneak peek. Och så kan ni se bilden där på Instagram för att se lite mer. Och det är inte bara att skriva mönster. Det är mycket så att tänka på. Och så ibland har jag inte haft samma papper med mig när jag stickar på den. Och så ska jag göra en ny notering och så bara kluddar det på det pappret. Och sen då är man någon annanstans och bara nej, nu måste jag skriva upp det där. Och så sen har jag ströket och ändra om. Och så nu när jag skulle sitta och skriva på det, då var det så här, men vilken siffra var det jag använde? Jag ringade in 2 olika. Men jag tror jag läste det till slut. Men det är roligt också. Det är ju lite mera... Normalt när jag stickar så brukar jag sticka efter andras mönster. Eller sådana mönster jag hittar på själv, men jag skriver inte ner dem. Så då behöver man inte liksom tänka allt för mycket och få till det rätt liksom. Ja. Den som hänger med får se vad som händer när det kommer ut någonting. Sen, oj! Vi har ett garn här, ett nytt garn. Som är också från Järbo garn. Som heter Manos Silk Blend. Som också är Manos, jag kanske heter Manos del Uruguay. Som är 30% silk, 70% merino, extra fine wool. Och det här är då... vad ska jag säga? Det här är... vad står det någonstans? Ja, här. Det är 50 grams nystan. Det var det jag skulle komma fram till. Och jag tycker färgen är så himla härlig. Det skiftar mellan så himla mycket olika och det är ganska så här mjuka färger och den här, det är som lite lila, blått, grönt, grått. Ja, riktigt härlig. Så jag vet inte, har ni stickat i det här förut? Och vad har ni då stickat? Jag vet inte riktigt vad jag ska sticka av det än. Men jag är så himla inne på sjalar just nu. Jag tyckte... Man kan aldrig få för många och det är så härligt. Och så nu på sommaren om man tänker så här, en kall kväll, man kanske är ute med kompisar och grilla eller man sitter ute på någon balkong som börjar bli lite kall. Så är det ju hur mysigt som helst att bara dra på sig någonting över axlarna. Och det ser så himla snyggt ut. Så mer sjalar till sommarfolket. Sen tänkte jag bara visa, om ni inte har klickat hem inspirationskatalogen så fick jag den utav Garnityr. Och alltså direkt när jag ser den här sjalen så faller jag pladask och känner att den här måste jag virka. Ja, alltså jag måste bara virka den. Den är så snygg. Den här inspirationskatalogen ifrån Järbo, den senaste. Och som ni ser så är det liksom, det är virkat som en trekant. En triangel eller trekant. Sen är det en till som ligger liksom... det är så svårt att peka när det blir spiritelvänt. Sen är det en till som ligger så här. Och jag tycker den är urläcker. Nu blir det lite mörka färger här ser jag. Så den funderar jag på att virka. Jag har faktiskt inte virkat någonting här i podden än. Så det är nog dags. Sen så har jag följer pladask för den här också.
tänk att ha den där sommarklänningen. Alltså jag önskar att jag kunde ta mig tillbaka till när jag gick ut 9:an. Då skulle jag ha den på avslutningen. Alla gånger om. Så himla snygg. Men alltså jag kan ju sticka den och ha den nu i sommar. Eller hur? Sen tittar man vidare, lite andra fina grejer här. Kan titta lite tillsammans. Såna här, den där. Det är också så här perfekt sommarplagg. Och bara svepa om sig. Ta på sig. Ändå liksom lite luftigare, men att den sitter kvar. Som, ja, runt ärmarna. Sen lite andra tips här. Och såna här kan man ju aldrig bli trött på. Såna här söta små Pippi-mönster. Det finns även till vuxna. Man blir så... Ja, man blir sugen på att sticka det här när man ser det. Jag har, tror jag, en sån här Pippi-tröja som... Ja, det är länge sedan jag hade den. Jag tror att den är kvar någonstans. Jag virkade en sån här en gång till min kusins barn. Jag hittade på den själv, så den var ju inte lika snygg som den här. Men... ja, det är lite inspiration. Så det är alltid kul att bläddra och få inspiration från olika ställen. Och då är det ju rekommenderat garn där också, så det är ju hur bra som helst. Nästa steg som kanske är det mest spännande i det här poddavsnittet. På förra avsnittet så åkte jag ju till Vävduon, som är en lokal garnaffär där jag bor. Och då visade jag runt lite där, klämde och kände på garn, och vi tittade lite grann på både virkgarner och stickgarner. Jag tittade väl mest på gröna garner kanske. Och det var inte meningen. Alltså nu när jag tänkte jag skulle köpa någonting till den här giveawayen. Därifrån Vävduon. Och jag tänkte att jag skulle köpa några våriga, rosa och lila färgiga garner. Riktigt såna här, jag vet inte. Ja, färger som våren liksom. Men det vart ju inte riktigt så. För mitt upp alltihopa så tänkte jag att ja, men jag kan även skicka med den här äppelväskan som jag sydde förra gången. Och den är ju grön. Så då kanske jag ska matcha med ett grönt garn. Så det vart ett grönt garn. Men det är väl lite blått och brunt i det. Men det här är i alla fall ett garn från Hjärtegarn. Ett bambu sockgarn. Supermjukt. Och jag önskar jag själv skulle sticka av det. Och det är ju 60% superwash. Sen är det 25% bambu. Och sen 50% polyamid. Och det är 50 grams nystan. Och med det så tänkte jag skicka med den här det här måttbandet. Det är magnetiskt på baksidan, så man kan hänga upp till exempel om man har en magnettavla. Och sen jag har en exakt likadant. Det fanns 2 olika färger. Men då kan man dra ut måttbandet. Tada! Och så sen kan man trycka på knappen i mitten där. Och så åker det in. Det är hur smidigt som helst. Och jättebra att ha i sin project bag. Så det var ju liksom givet att den skulle åka med där. Och vem har då vunnit? Jag har lappar här i. Ni ser. Så jag tänkte helt enkelt dra en vinnare. Och jag meddelar vinnaren på Instagram. Och hoppas på att få ett svar så jag kan få reda på adressen jag ska skicka det här till. Så skickar jag det så fort jag har möjlighet. Nu ska vi se. Jag är typ så här nervös. Hur kan jag vara nervös? Hör ni att det prasslar?
Det är... Taram, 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 taram. Bea Jonsson! Bea Jonsson! Du vann! Grattis, vad kul! Jag kontaktade dig och så sen skickade jag det till dig. Bea Jonsson. Det får vi inte glömma bort. Och jag hade faktiskt lagt in, för er som följer mig på YouTube hade jag lagt in 2 av era namn. Så ni hade ju en extra lott. Grattis! Vad kul! Och tack till alla er som deltog och höll ut med i väntan på vem som skulle vinna. Så jag hör av mig. Det var allt från mig idag. Jag hoppas att ni hade en jättebra påsk och att ni får en jättefin sista april som är nu till helgen. Jag åker till Stockholm imorgon med ett jobbärende. Så jag kommer hem igen på onsdag. Och vad mer ska jag säga? Ta det lugnt med majbrasorna. Tänk på alla igelkottar. De är så söta och de får inte brinna inne i brasan. Bra, då ses vi snart igen. Hej då!